Hej mamma! Här kommer jag med en brandsläckare. Det är ju mycket att tänka på när man äger ett hus. Jag har ju en del erfarenhet, om man säger, av hur illa det kan gå. Men, har ni ingen jordfelsbrytare? Jordfelsbrytare? Jo. Men det är lätt att undvika om man är lite för klok. Tack vare Eva och alla andra förkloka kan vi på Dalarnas dela ut återbäring till våra kunder. Nu är det dags igen. Nu kommer återbäringen.